Și gătă 3T ange covernent per en linea ianum AOB, unde har x coordinata. Po, ok. Să li scătita first po A, som har B har x coordinaten 2. På i ser du att det här är x upphöjt till 2. Men jag ska göra den här tabellen kanske. Det är kanske lättare för oss att se. Där vi x där och y där. Så om vi har 2 så har vi 5 där. Så 2 upphöjt till 2 är 4 plus 1 är 5. Så jag har 5 där. Nu ska jag göra k-värde på den. Så k är lika med y sub 2 subtraherar med y sub 1, dividerar med x sub 2 subtraherar med x sub 1. Så y sub 2 kan vi använda 5 subtraherar med 2. Alltså här är min y sub 1 just nu. Då har jag x sub 2 är 2 subtraherar med 1. Så har jag 3 dividerar med 1 är lika med 3. Så vi tittar på b. Vad säger b? B fortfarande, men den här gången jag har 1,5. Och jag ska titta på y-värde för den. Så här är jag 1,5. 15 upphöjt till 2 är 225. Så 2,25 plus 1, så 3,25. Så 3,25 där. Då har jag k är lika med y sub 2 subtraherar med y sub 1, dividerar med x sub 2 subtraherar med x sub 1. Så har vi 3,25, jag börjar med den, subtraherar med 2 fortfarande, dividerat med 1,5, dividerar med 1. Så har vi 1,25, dividerar med 0,5. Så har vi, dubblerar vi den, det blir 2, ja, närmare och närmare. Nu ska vi titta på 1,1. Så har vi C. 1,1 här nu. B är 1,1. Och i-värde på den, det vet inte vi. Vi kan räkna. 1,1 är 111 upphöjt till 2 är 121, så det måste vara 1,21 plus 1, det är 2,21. 2,21. Så 2,21. Ni får räkna det. Jag räknar genom att använda den här. Så 1,1 upphöjt till 2 är 1,21 plus 1 är 2,21. Då kan jag räkna k. Jag behöver inte skriva formell nu då. Så är det 2,21. Sätter här med 2, dividerat med 1,1, sätter det med 1. Så 2,21 minus 2 är 0,21, dividerat med 0,1. Flytta kommatecken, flytta kommatecken, det blir 2,1. Nu ska vi titta på b. Vi har fortfarande b som är 1,01. Så, den här gången kanske behöver jag min räknare 1,01. Så har jag 1,01. 1,01 upphöjt till 2 plus 1 så får vi 2,0201. 2,0201. Så k-värde på den är lika med 2,0201. Så tar jag med 2 dividerat med 1,001, nej, förlåt, 01 bara. 01 dividerar, alltså tar jag med 1. Så får jag 0,0201 dividerat med 0,01. Flyttar vi 2 gånger. Och jag täljer in och nämner den. Då får vi 2,01. 2,01. Och då har vi frågan i E.
Frågan är, södra Dinesvarje A till D, vilken lutning tror du en tangent till kurvan i A bör ha? Så f prim av 1 bör ha 2. Om jag ska ännu närmare här, ännu närmare och ännu närmare där, när jag ska ändra x nära så nära så nära som möjligt, så får jag lutning som är 2.